Det som är så roligt med den här låter som en jetmotor. Ja. Får inte filma startgasen. God morgon! Ja man, god morgon, god morgon. Hur är läget? Ja men det är ju bra, nu är du här igen. Lite varmare idag än vad det var förra gången. Ja men det är det ju. Vi har ju varit och tittat på det här ladugårdsfyndet. Volvo PV51 Special har vi redan betat av. Jajamän. Men du har ju massa andra Volvo-bilar här också. Jag har ju det. Det är ju så att jag försöker driva mitt företag med att sälja delar till PV-duett Amazon 140. Och sen är det ju vissa bilar som man inte vill göra av med eller som man själv vill använda och köra med. Men du, innan vi går vidare, var håller du hus? Var handlar man delar någonstans? Numera finns jag i Falköping. Jag köpte en gammal bygghandel och här har jag fyllt upp med alla mina delar som jag tidigare höll till med i Floby i en laggård. Nu har jag det här. Hur många bilar har du ägt genom åren? Ja, det kan jag inte svara på, men jag vet att jag i alla fall skrotat över 1000 gamla Volvo-bilar. Hoppla. Det har ju varit vrak som jag har köpt. Det är inte fina bilar jag har skrotat utan det är sådana som var... Numera så är det ju inte alls lika många som man gör, men då en period när man kunde köpa dem för några hundralappar så blev det väldigt mycket skrotat. Men vad plockar man reda på då? Då i början så var det bara finprylarna, men idag så tar jag vara på varenda pryl på en bil. För att det finns alltid någon som behöver de grejerna. Du har så mycket grejer här så jag tror vi sparkar igång på en gång. Ja, jag har några enstaka bilar, är mina egna som jag inte vill sälja eller som jag har roligt med bara. Får inte filma startgasen. B16? Ja, B16, 60 hästars motor. Nej, det har ju hamnat en V8 i den här bilen. Och det är det vi lyssnar på nu. Det är underbart. Jag ska inte ta åt mig äran alls på det här bygget så, utan det är en kompis som heter Ronny Andersson som har byggt den. Och han hade byggt en PV med V8 och så sa jag vill ha en duett med V8 och då hade jag en riktigt bra kaross. Han hjälpte mig att bygga den. En trevlig bil att köra, V8, och så har jag ändå försökt att hålla lite gammalt stuk på bilen då med plåtfälgar och sånt då. Och så är det en automat och en bakaxel med lägre utväxling då, så att den är trivsam att köra med. Men det står ju Volvo på ventilkåporna. Ja, men det är väl alltid kul att lura någon. Vad säger folk där? Då tror de att det är en Volvo 8? Ja, men en del tror ju att det kan vara en... Volvo hade ju en V8 som hette B36. Men det är definitivt inte i den här. Ja, men vilket fint bygge det här var. Jag är jättenöjd med den här bilen och den är så kul att ut och åka med. Nu väntar vi bara på att isen ska släppa, sen så ska vi ut och köra. På takgök? Ja, alltså det är ju plockat en del grejer som inte hör ihop med årsmodell och så vidare. Men det är ju en Volvo-pryl i alla fall. Och så är ju även instrumentet bytt till en 50-talsinstrument och grillen är också från 50-talet. Annars är årsmodellen 64 på den här bilen. Ja, det är faktiskt original stora från 64. Alltså det är lite hopaplock och det är som en svensk hot rod kan man säga. Det är det svenska ursprunget med lite vassare motor. Men var har du fått ditt stora Volvo-intresse ifrån då? Nej, men det började ju någon gång när jag var 15-16 år och man kollade i tidningar och då hamnade ju en PV i mina händer så att säga. Så att, det var väl så det började. Farsan hade ju traktorfirma och körde Volvo Duett som firmabil. Så att man var ju liksom uppvuxen med de här bilarna. Ja, men jag har en Amazon här som jag haft i över 20 år. 64 Sport med original soltak, vilket är lite ovanligt. Och den är inte renoverad, men jag använder den varje år. Alltså kunde du beställa soltak från fabrik? Ja, om kunden ville ha soltak så kunde man beställa det och man gjorde det inte på bandet i Göteborg utan man plockade ut en bil från bandet och Volvo-företag i Göteborg monterade det på en ny bil. Så de satte kapen i en ny bil? Jajamän, det kallas för bastotak, det är ju fabrikatet då. Ja, den är skruvad i plåten och sen finns det ju en fästram på undersidan här.
Och hur stor efterfrågan är det på sådana tak? Ja, det kan nog, just nu är det nog inte så lätt att hitta ett sådant tak. Det finns några som har eftermonterat då, men det gjordes nog inte många bilar. Det finns ingen statistik på hur många som monterades. Men du som har hämtat massa bilar genom åren, hur ofta har du stött på en sån här? det är faktiskt den enda bilen som jag har hittat under alla år som har haft det från original. Däremot så fanns det ju med ståltaklucka fanns en del Amazoner också. Och det har jag sett några stycken. Sen en Amazon-kombi. Ja, det är min vackraste bil tycker jag. En 63 som är renoverad i alldeles nu. En kompis till mig som har börjat med den och jag har gjort den färdig. Den har jag bara haft ett halvår faktiskt. Men jag har letat just en sån här vit med röd inredning. Jag tycker det är en vacker bil. Alltså jag har reviderat min samling väldigt de sista åren. För under årens lopp har man ju hittat bilar allt eftersom man tyckte att nej, men en sån måste jag ha och en sån måste jag göra i ordning. Så plötsligt hade jag ju 25-tal bilar som jag skulle spara och ha. Men nu känner jag att nej, men det kan jag ju inte ha. Så att jag har väl sålt av många sådana här bra objekt. Och så har jag 5-6 bilar som jag gillar och som jag behåller själv. Och det är det första stället jag har varit på där man har mack inomhus också. Ja, men jag har haft med lite BP-grejer under årens lopp som har stått i ladugården. Och nu har jag äntligen fått bygga upp en bensinmack och jag ska försöka få tillstånd att börja sälja bensin här. Av någon anledning började jag samla på BP-grejer för 25 år sedan och ställde undan bara för att jag tänkte att någon gång ska jag bygga upp en bensinmack. Och de här pumparna som står här, de kommer från mina grannar. Den ena hade grävmaskinsfirma och hade en sån pump i bruk ända tills för några år sedan faktiskt. Och sen har man hittat lite på marknader och så här. Jag har inte jagat jättemycket men det har ramlat på under årens lopp då. Ja, men här är ju lite grovlager, motorer och bakaxlar och... Är det stor efterfrågan på motorer? Jag försöker att ställa dem i en motorbänk och ta kompprov och då brukar det bli sålt ganska omgående. Och här har du en gammal PV. Ja, och den har ju varit mycket diskussioner om på alla forum. Det är en 47 och jag har verkligen konstaterat att det är en 47. Men någon gång under 60-talet var det någon som ville bygga om den till en 60-talare och misslyckades får jag väl säga då, för att man har skurit ur rutor och inte fått till den nya och man har bytt instrumentpanel och själen i 47an har försvunnit med det. Så vad blir det av den här nu då? Den blir en reservdelsbil, alltså att jag plockar delarna på den och donatorbil helt enkelt. Det skulle kanske gå att rädda den men det är jättesvårt att få till instrumentbrädan och rutorna igen för man måste byta hela taket och delar av karossen. Men någonting som står bakom här såg lite väl fräscht ut för att skrota ner va? Ja, men det var kanske inte så att den ska skrotas utan och det är ju den här 123 GT som många är sugna på då. Men den här har jag nyss sålt. Den kommer att hämtas här om några veckor. Och 123 GT är ju typ top of the line kan man säga då. Vad är det som är speciellt med GT alltså jämfört med en sport? Lite vassare motor, mycket detaljer runt omkring. Alltså så har man en varvräknare och sen är ju ratten speciell. Den satt bara på GT. Är det ju overdrive och då sitter det en spak mitt emot blinkersen. Men det fanns ju även på sporten då. Det fanns på övriga bilar som hade overdrive. Den här är just instrumentbrädan och ratten är ju specifikt för GT:n då. Och sen är det annorlunda speglar, backspeglar, extra ljus. Man har bagagerumsbelysning. Ja, det är flera andra detaljer som skiljer dem åt. Men hade den här rätt speglar? Nej, påminner om GT-speglar men de är faktiskt inte helt rätt. De är inte Volvo-märkta då. Det måste de vara, du vet. De här tillverkas i Göteborg då, eller? Ja, det gjorde de. Men sen gjordes det en serie i Belgien också i Gent, en sammansättningsfabrik där som satt ihop 2500 GT-bilar. Och är de likadana? Nej, de skiljer de sig lite grann åt. Det är inte riktigt samma utrustning. Det är samma motor och varvräknare, ratt, men ingen overdrive i dem. Jag tror att det var Volvos sätt att bli av med en del grejer som de hade. För de gjorde ju inte GT:n i Sverige då. Skulle inte ha tillverkning på dem mer. Och då hade de grejer över och så fick man skicka det till Belgien. Och det fanns ju sammansättningsfabriker i Malaysia och i
Chile också, så att det hamnar ju en del bilar där. Och här hade vi en till Amazon. Ja, då är det så här att bilarna hamnar ju här ibland när de är för dåliga helt enkelt. Och den här är jättekass. Jag sällan har sett en sån dålig. Man kan slänga in hatten i kupén härifrån liksom, och en del bilar finns det ju inget hopp om, den är slut den här. Men den hade jättemycket bra delar som kommer andra till pass då. Jag körde innan här, den funkade och gick, men så det finns ju en del godis på den. Sen kan man säga det här är en 70 och 6970 är de modellerna som rostar värst. Det händer någonting antingen med plåt eller rostskyddet där på Volvo. Vedertaget att de är dåliga eller sämre. En Amazon är aldrig dålig, men den är sämre än de andra. Här bakom står en 140, en GL, en 71. Det är väl en kommande klassiker skulle jag vilja säga. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den. Den ska definitivt inte skrotas, utan det är en ganska trevlig bil, en trevlig färg. Och här har vi en röd Duett. Ja, men den är ju ganska nyss inkommen. Den har jag varit och hämtat för någon vecka sedan. Och det är väl ett gammalt custombygge det också, som gjordes i ordning på början på 80-talet men aldrig kom ut i trafik. Ja, den här Duetten den gör jag inte så mycket mer med, utan nu annonserar jag ut den och så får någon annan ta vid och göra färdigt den. Den är utan rost, men det är ändå en del jobb att göra med motor och bromsar och sånt där. Ja, men det är väl lite bilar som har kommit in här det sista nu. En 60 som är jättedålig i botten och som jag håller på att demontera. Och sen en 56 som nog inte kommer skrotas, för det var väldigt bra kaross på den. Så det blir väl kanske någon som köper den karossen. För den var inte komplett, så att jag säljer den som en bra kaross helt enkelt. Ja, det är en 62 som stod ute i många år och jag tänkte skrota den, men så fick jag se att den var ju ganska bra, så att den har fått komma in i under tak nu. Den här hittade jag förra året, en bil som har stått sedan 78 i en lada, en ägare på den. Barnen till honom som hade den ville sälja den då, och ett jättebra objekt som har gått 13 000 mil. Men det är inget som jag kommer att göra i ordning, utan jag har ju flera objekt som jag vill sälja så att säga. Men har du många sådana här objekt då? Ja, men det står några objekt här som är för bra för att skrota, så som är i bra skick men inte i trafik. Det här är en 142 från 73, har gått 11 000 mil. Man har också stått länge innan den. Så nu har jag tagit den, startat upp och fått igång bromsar och sånt där då. Så att, den är väl till försäljning så småningom. Nej, men här är ju en PV som är så fantastiskt bra i karossen, så att det blir väl bil av den så småningom. Ja, den var i det här skicket, någon som hade klätt av och tagit massa bra grejer, och sen var jag och köpte karossen och bara. Så att jag bara tänker att den är alldeles för bra för att skrota. Sen om jag säljer den som kaross eller om jag bygger ihop något själv, det vet jag inte, men det här blir ju en bil. Du sa 1-serien är det senaste du håller på med? Ja, jag håller på med Volvo fram till 75 då. Jag har inte gått in på 240 och det, utan jag håller mig till dem alla före 1975. Halvsanning måste man väl säga. Jag tittar ju bara lite grann här till vänster. Så alltså... Ja, men det här är ju också en sån historia. Det ringer ju folk till mig. Så ringer det en man som jag inte känner. Jag har hört att du köper in gamla Volvo-bilar. Ja, det gör jag, så. Man säger ju alltid ja till det, för det kan ju vara något då. Ja, sa han, jag har en 740-88. Nej, så direkt. Nej, men det är alldeles för nytt. Sånt handlar jag inte med. Nej, sa han, ja, det är så att jag måste sälja den, för jag får inte köra bil längre. Och jag har haft den sedan ny och den har gått 7500 mil. Och då blir jag ändå liksom, ja men hallå, är det sant? Så jag åkte dit. Jag hade med mig kärran och han bjuder på kaffe, och sen går vi ner och tittar på bilen. Och han backar ut en bil utan en enda fläck, inga solblickta lampor, alltså den var i nyskick. Och det var jätteroligt att få köpa den bilen. Det är ju en vanlig 740, en tråkig färg kanske, ingen utrustning. Men just det här och känslan att det är bara han som har haft den och kunna få köra den, liksom känna växellådan är liksom intakt som den har varit från början.
Men vad ska du göra med den här då? Ja, men, den blir ju nog min i samlingen här. Jag är ju egentligen emot att ha många bilar, men det är så svårt att låta bli och det är svårt att sälja en sån här. För när hittar du en 740 som har gått de här milen nästa gång? Det är ju liksom, går ju inte. Så att, nej, den får väl vara kvar här. Ja, det här är en 544G kallas den och det gjordes som sista i produktionen, kallades G, och då blev de 66er. Och så gjordes det ett antal sport utav de här G-modellen då. Och det här är en G, en 66er då. Som är i bruksskick, den är besiktigad och körklar. Man har bytt skärmarna här och ska lacka upp den sidan, men den kommer fortsatt vara i det här skicket. Vad är det en duett till? Det är en 67 som är till försäljning. Inte besiktigad och en del rost på, men hoppas hitta någon entusiast som vill ta sig an den. Går att starta och köra men kräver en del arbete. Vad är det största fynd du har hittat förresten? Min fru. Ja, väldigt bra svar. Pluspoäng på den. Nej, men vad har jag hittat som är... Ja, men just den här gamla Volvon som du har gjort ett reportage om, Barn Find, det är ju en häftig grej. Men sen är det ju även när man har kommit in i lader där man inte förväntar sig någonting och så står det ett gäng bilar. Och, specifikt är det väl, jag gjorde ju en stort köp för många år sedan med 60 PV på ett enda ställe. Herregud, 60 stycken? Det var ju en kund som tragiskt gick bort och hans änka och son sålde det här partiet till mig och det var ju en laggård med delar och 60 bilar. Ja, den här är väl på väg att monteras ihop, en liten bit kvar. Det är en kille som har börjat med den och gjort det mesta jobbet och har inte riktigt nått in i hamnen så att säga. Så att tanken är att jag ska göra färdigt den här nu och få den besiktigad och i trafik. Och det är ju renoverat och ja, varenda skruv är i ordning. Han har gjort fantastiskt bra jobb, alltså riktigt grundligt. Och, jag har ju sett bilderna hur bilen såg ut från början och han har verkligen gått all in för att få den i det här skicket. Ja, men här är ju bara det roliga kvar nu, liksom att montera prylarna. Och sen är det tidskrävande att sätta alla gummilister och så, för man vill ju ha det i det skicket som han har. Han har ju haft en hög nivå på den och det får vi ju försöka att fortsätta med här. Som jag nämnt för min farsa hade ju traktorfirma och duetterna gick ju som servicebilar och det skjutsades in helfat med olja och bakaxlar till traktorer och de gick ju tungt hela tiden och slets väldigt hårt. Det har ju försvunnit väldigt mycket duetter på det sättet och sen så byggdes det EPA-traktorer på 70-talet. Så det finns inte så många duetter kvar som är i bra skick. Men hur funkar det här? Är det här en monteringshall för dig då? Det är ju väldigt många bilar här, både 740 och det är duett och PV och Amazon. Och... Jo, men det här är väl, här får man väl, jag skruvar ju isär bilar här också, alltså det som jag skrotar. Men här är väl mer verkstad då, där jag skruvar ihop bilarna också. Ja, men här har jag sorterat upp dörrar, höger och vänster, fram och bak, bakluckor, huvar. Det är liksom grovlagret vad gäller plåt då. Sparar ju även en del dåliga grejer för detaljer på hisskedjor och handtag och så vidare. Är det stor efterfrågan på dörrar? Och... Ja, men det är det ju. Det börjar ju ta slut även här liksom i riktigt bra skick då. Men här har du en skärm till exempel, den är ju udda. 140 låga kanten. Ja. Då är man nördig. Nej, men då är de tidiga 140 och då var det ett större mått där och den är eftertraktad så den blir säkert såld så fort jag annonserar den. Nej, huvar är ingen stor säljare om man säger så. De är oftast bevarade. De är inte så rostbenägna. Men dörrar till en Amazon och en PV och sånt där, det har du? Ja, det har jag. Och det är klart att det kommer ju ta slut någon gång så att man får ju spara även det som är lagningsbart då, som man kan reparera. För det kommer ju en dag när du inte hittar de här grejerna och du ändå har ett objekt som du vill laga. Ja, längre fram där så är det 240 och 140 men det är väl en del Amazon-dörrar också. Kofångare då och sånt där? Det som är svårt är att ha bra kofångare. Alltså det går inte, jag har inte kofångare som du kan sätta på en bil som är mint condition. För
det är för dåligt när man tar det från skrotbilar. Ja, det här är ju sånt jag gärna säljer, men det passar inte på finbilen. Men en del bitar är väldigt raka och fina och då går det att kroma om då. Och sen är ju det här lite udda tillbehör som satt på USA-bilarna, en Amerikabåge. Och de brukar jag gå och sälja. Det är ju en gammal bygghandel så det har ju varit rör och lister och sånt där. Men här håller jag på att göra i ordning då, så jag ska få fack för dörrsidor och paneler. Inredningsdetaljer kan man säga det är. Du har sparat alla typer av stolar och baksäten? Ja, det har jag gjort. Till och med har jag en del 240 och 740 säten här som jag har sprungit på då. Det vet jag ju att det kommer att gå en dag. Alltså framstolar är ju det svåra, för det är ju det som blir slitet givetvis. Så det tar ju på mitt lager också. Och här jag har ju alltså inte tömt på inredningar i Floby då. Så det har jag ju förberett här nu hela stället då. Och där har jag mängder, jag har mycket, mycket mer än det som är här. Och sen har jag väl lite pallar med lite andra detaljer också för att utnyttja utrymmet. Jo, men vi har ju den här 123 GT-ratten då som en del vill sätta i vanliga Amazoner också. Så den är ju eftertraktad och ganska svår att hitta. Och sen är det att hitta riktigt fina rattar. 444ans rattar sprack nästan alltid. Och hittar man en sån i felfritt skick då det är väldigt eftertraktat. Även till vanliga Amazoner och PV så alltså är de fina så är de eftertraktade. För de är svåra att renovera. Gummimattor och sånt här då? Försvinner på grund av ålder. Alltså det är inte alltid de slits sönder utan de blir så sköra i materialet. Och nu finns det inte nya att köpa till Amazon till exempel. Det har inte funnits på flera år. Och det är nästan, i mina skrotbilar så är de kass redan där då. Så att det är bland det svåraste att få tag i. PV:n finns nytillverkat så där går det att hitta nytt. Hörru, vilken rolig samling du har här. Ja, det är kul att du tycker om den. Jag tycker det här är helt fantastiskt. Jag skulle kunna gå här hela dagen. Ja, jo, det gör jag varje dag. Mm. Nej, men här ska jag vilja jobba kanske. Ja. Är det riktigt nörderi? Så att, ja, men nu, din dröm, min verklighet. Ja, det är väl så det är. Ja. Men du, tusen tack för att du tog dig tid och visa upp allt. Ja, men tack själv. Ha det gott. Hej. Hej.